Fantastiskt! Nu har din organisation Good Habits. Alla är redo att lära sig och nu kan de det. Men varför sätter de inte igång? Det är faktiskt inte så ovanligt. Just därför får du en alldeles egen Good Habits-coach som vet exakt vad som funkar bäst för dig. Tillsammans tittar ni närmare på din organisation. Vad vill de anställda? Vad behöver teamen? Och vad händer inom organisationen just nu? Dags att göra en plan. Vita åtgärder för omedelbara resultat. Med hjälp av de rätta verktygen når vi alla. Individen, teamet och hela organisationen. Det är då som lärandet blir roligt och relevant. Tillsammans får vi fart på alla. Är du redo?